Hej och välkommen till säsong 2 och avsnitt 1 utav Inte perfekt men duger ändå. Jag måste tyvärr meddela att jag inte kommer att börja vlogga eftersom det har blivit alldeles för mycket för mig. Jag känner att min arbetsträning måste gå i första hand och sen vila och allt det som händer hemma och sen podden. Så ni som har väntat på att jag ska börja vlogga, det kommer alltså inte att ske. Så jag kommer att fortsätta som vanligt med mina poddavsnitt. De kommer ut varannan vecka. Så här kommer nu första delen av säsong två. Varsågoda! Säsong 1 handlade väldigt mycket om min barndom och det som jag och min familj har varit med om. Det som har varit har ju lagt grunden till vem jag är. Men jag är inte det som jag var eller det jag har varit med om. Och det är ju viktigt att jag säger det eftersom det finns väldigt många människor som lever kvar i det som har varit. Vilket jag också gjorde. Men jag vill uppmuntra er att ni är inte det ni var eller det ni har varit med om. För det finns något mycket, mycket större inombords, det du var skapad till att göra. Och det är det jag vill i säsong 2 belysa och berätta om. Det inre drivet som jag alltid har haft, förutom den här sjukdomsperioden och när jag var liten. Det vill säga innan jag insjuknade i min utmattning. Men nu är tanken ändå att jag ska se framåt. Jag ska lämna det som har varit bakom mig. Men först vill jag bara berätta att det var Försäkringskassan som kickade ut mig ur systemet. Jag var helt övertygad om att jag inte skulle kunna arbetsträna eller gå till ett jobb eller en praktikplats överhuvudtaget. Sanningen är den att det var min verklighet. Det var något jag var övertygad om. Jag har mått dåligt så länge att jag glömde vem jag var. Allt det som jag har inom mig allt det som jag har velat jobba med, mina drömmar, mina visioner, mina intressen och min kärlek till, alltså inom jobb, det låg på is. Jag hade slutat drömma. Jag hade slutat att hoppas på en bra framtid. En framtid inom arbete och utveckling och företagsamhet. Allt det här som jag har drömt om. Så Försäkringskassan gjorde mig en tjänst. Men sanningen är den att det är många människor där ute som Försäkringskassan kickar ut som inte klarar av att arbeta eller praktisera. Det är inte rättvist. Det är inte rätt. Försäkringskassan har strulat så mycket med mig genom åren. De har nonchalerat min verklighet utav att jag har varit så sjuk som jag har varit. Försäkringskassan har ifrågasatt läkarens underlag, sjukintyg med mera bara för att de ville att jag skulle komma till ett arbete fortare än vad jag var kapabel till. Jag vet vad det är att kämpa, vad det är att längta efter att komma ut i arbete men att inte kunna göra det. Åtta år är väldigt lång tid att vara sjukskriven. Jag har fortfarande problem med trötthet, värk, minnesluckor, ångestproblematik och att jag inte kan sova. Mina besvär är fortfarande kvar men det känns på något sätt ändå att jag fick upp ögonen. Jag fick en kämparglöd efter att Försäkringskassan drog in min sjukpenning. Första veckorna när det hände var jag under isen. Jag var i stort sett beredd på att ta livet av mig. Det här är allvarligt, det Försäkringskassan gör, för alla slutar inte så här som jag, att jag ändå på något sätt har fått kraft till att börja om igen. Alla har inte den kraften, alla får inte det stödet. Jag lider med er som inte orkar, som verkligen är sjuka och inte kan jobba och trots det så struntar Försäkringskassan att betala ut den sjukpenning som ni är berättigade till. Det vill jag bara ha sagt så att eh, ni inte tror att jag försöker förespråka arbete trots att ni är så pass sjuka. Absolut inte min mening. Utan det här handlar om mig och det jag har kunnat göra. Så du får lyssna på ditt inre, din egen kropp, på vad du orkar, kan och vill. När Försäkringskassan drog in min sjukpenning så blev jag så deprimerad. Alltså jag, jag sov inte på flera nätter, jag fick sån ångest och jag bara bestämde mig för att det här är inte det livet jag vill leva och jag vill inte vara kvar på denna jord om livet ska vara så här jobbigt. Och att Försäkringskassan inte alls förstår mig, jag kunde inte förstå det. Det gjorde mig så förbannad, rent ut sagt. Jag överklagade beslutet och det är något man absolut inte orkar göra när man är sjuk. Man orkar inte ta tag i sådana saker när man är sjuk, man har kanske inte rätta personer som kan hjälpa en med överklagan och så vidare. Men jag fick stöd från min man. Vi överklagade men jag fick avslag. Vi överklagade en gång till men fick avslag även då. Jag hade svårt för att se min framtid. Vad jag skulle kunna göra trots att jag har så enormt ont i nacken, huvudet, axlar, armar, händer. Alltså jag har väldigt problematik i överkroppen. Så jag har verk och spänningar. Det känns så fruktansvärt obehagligt och det gör väldigt ont. Så jag trodde aldrig att jag någonsin skulle kunna jobba med någonting utan att få konsekvenser. Och det får jag. Jag får konsekvenser fortfarande än idag. Men jag har hittat till en arbetsplats där jag känner att jag värdesätter det jag gör. Att jag inte vill riskera att överarbeta för att förlora jobbet. Undrar om det blev rätt? Jag försöker igen. Jag har kommit dit att trots att jag får ont trots att jag får konsekvenser efter att jag har jobbat. Det är så svårt att förklara men jag vill inte förlora mitt jobb. Därför måste jag vila när jag kommer hem. Jag måste ha egen tid, Jag måste ha tystnad omkring mig. För att jag måste på något sätt ladda mina batterier så att jag orkar att gå och jobba dagen efter. Det jag får vara tacksam över nu i det här läget är att jag får jobba med det som också är mitt intresse. Vilket jag aldrig någonsin hade vågat drömma eller hoppas på. Jag får jobba med det jag alltid har älskat att göra. Det började faktiskt för cirka två år sedan. Vi var iväg och köpte en grill från en tjej. Det var någonting som hände i luften när jag såg henne. Det kändes som att HÄR vill jag jobba. Jag vill jobba på något sätt tillsammans med den här kvinnan. Vi köpte grillen, vi kom hem och jag tänkte inte så mycket mer på det. Men varje gång jag såg henne på Instagram så väcktes det nytt hopp om att jobba med henne. Tiden gick och jag tog mod till mig i somras då när jag hade överklagat beslutet till Försäkringskassan och jag äntligen hade landat i att det är nog praktik eller vara utan pengar som gäller. Så då tog jag mod till mig, skrev till den här kvinnan och frågade om hon hade möjligtvis jobb till mig. Eftersom jag har varit sjukskriven så länge så ville jag arbetsträna. Jag ville prova på hur det är att komma ut igen. Att få göra saker utanför hemmet. Jag gick på en arbetsintervju. Hon bad mig berätta om mig själv. Och eftersom jag varit sjukskriven så länge så hade jag verkligen tappat bort mig själv. Det fanns inte mycket självförtroende bakom mina ord. Det var så jag kände i alla fall. Men jag hoppades ändå innerst inne att genom att jag berättade om vad jag har gjort och vad jag vill med mitt liv så fick jag ny kraft och nytt mod att bara stå för det som jag längtade efter att få göra. Jag berättade för henne om vem jag var innan jag blev sjuk. Och Det kändes jättekonstigt men någonting väcktes till liv igen när jag började berätta om den person som jag var innan. Jag blev faktiskt lite imponerad av mig själv om man får tillåta sig själv att skryta lite. Men jag blev så uppmuntrad av att höra att det var mig själv jag pratade om. Att jag hittade tillbaka till mig själv. Den jag är utanför min sjukdom eller utanför min verk. utanför alla andras åsikter om mig. Det var som att någon tände lampan igen. Min lampa har varit släckt så länge och jag kände bara WOW! Hon måste ju bara anställa mig. Den drivkraften som jag hade och vilka drömmar, vilka planer jag hade. Helt plötsligt bara allting exploderade. Allt bara kom ut ur min mun. Jag kunde inte förstå att det var mina egna tankar och drömmar och allt det här. Men jag hade ju tryckt undan allt det. Jag har ju gjort det så länge. För jag har inte orkat. Jag har varit så sjuk att jag inte har kunnat ens drömma mig förbi mina egna hinder. Att höra sig själv berätta om det jag hade gjort tidigare och det jag faktiskt kunde sa ju en hel del om varför jag kraschade. Sen var det ju andra saker som hände i livet så att det blev extra tungt. Men min dröm lever ju fortfarande kvar inom mig och det var det jag fick höra mig själv berätta om i den här arbetsintervjun. Självförtroendet har ju inte varit på topp de senaste åren. Men helt plötsligt så fick jag nytt mod och bara kände att jag kan ta mig tillbaka. Jag har gjort det tidigare när jag krockade och hamnade i en utmattning och depression 2002. Och jag kan göra det igen. Alltså, man kan falla sju gånger men vi reser oss åtta. Det betyder att det är vi som vinner. Det är vi som har sista ordet när det gäller vår hälsa, vår karriär och allt det vi vill med våra liv. Alltså det känns så konstigt att prata om det här eftersom jag vågade inte ens drömma om det här. Att jag skulle vara på andra sidan. Jag var beredd på sjukpension eller sjukersättning, vad heter det? Jag har ingen aning om det. Men jag trodde att jag aldrig någonsin skulle kunna jobba igen. Men någonting hände och det är jag så evigt tacksam över. Jag vet inte om det har med att jag verkligen har bearbetat allting i säsong ett utav podden, att jag verkligen gick in på djupet och gjorde grovjobbet och Tillät mig själv att känna och rensa bort all skit ifrån mitt inre. Det kan vara det som har lett mig dit där jag är idag. Att det känns mer positivt att kämpa för det man brinner för. Det känns så hemskt, att, eller det känns bra, men det känns ändå jättehemskt. För jag vet hur många det är som är sjuka, som inte kan göra det de längtar efter att kunna göra. Jag känner mig så enormt privilegierad. Jag känner mig så enormt glad över att jag ändå känner att det har liksom gått bra för mig. Jag är så tacksam över att jag är där jag är. Självklart vill jag ju jobba heltid och jag vill göra allt det där, men just nu är jag där jag är och det måste jag tillåta mig själv att vara. När jag fick beskedet att jag skulle få arbetsträna hos henne så jublade hela mitt inre. Jag var så lycklig. Jag var så taggad på livet. Så taggad för revansch och eh, nya utmaningar. Det kändes jättebra, ända tills jag insåg att jag kanske inte skulle räcka till. Det kom en sån rädsla över mig att jag trodde att jag skulle kvävas. Det var fruktansvärt. Men tänk om jag inte kommer orka det här? Tänk om inte hon tycker att jag jobbar tillräckligt bra? Tänk om inte det går tillräckligt snabbt? Tänk om, tänk om, massa, massa tankar och frågor bara haglade på mig? Det enda jag bestämde mig för när ångesten hade lagt sig var att jag måste ge det en chans. Jag måste ta det lugnt jag måste börja med två timmar per dag ett bra tag framöver för att kolla och se hur allting funkar och hur jag mår. Jag trodde att två timmar per dag var alldeles för lite. Jag hade inte räknat med att jag måste gå upp tidigare på morgonen, jag måste göra ordning med mig det tar tid och kraft och energi att välja kläder, att sminka sig, att duscha, att göra frukost och gå ut med hunden och se till att hunden får mat och är glad och nöjd innan jag går till jobbet. Det kändes som, en, som ett heltidsjobb att bara komma i ordning innan jag skulle iväg på jobb. Och med mitt minne, att komma ihåg att ta mediciner, att eh, komma ihåg att kolla klockan så att jag kommer iväg i tid, att eh, ha fräscha och rena kläder och allt det här. Det var skillnad till morgonrutinerna som jag hade som sjukskriven såklart. Så vi kan ju räkna med kanske en timma, en och en halv, på de här två timmarna som jag arbetstränade före jobbet. Då är vi uppe i tre och en halv timma. Men sen när jag kommer hem, då är det direkt mat och gå ut med hunden som gäller igen. Då måste jag laga mat för att då är jag jättehungrig, jag har tappat jättemycket energi. Och jag märker ju på min kropp att jag måste få in bra rutiner och det tar tid. Så då kan vi lägga till en timme ytterligare på min arbetsdag innan jag kan vila. Då är vi uppe i fyra och en halv timme helt plötsligt. Fyra och en halv timmas jobb blir det per dag. Inte tror jag att Försäkringskassan eller Arbetsförmedlingen eller inom allt det här, de räknar med att det är en så pass stor påfrestning för mig att gå och jobba att jag upplever det som att min arbetstid är närmare fem timmar än två timmar. Jag förstod inte varför jag var så fruktansvärt trött i början. Jag sa men det är ju bara två timmar, det är ju bara två timmar. Ja men två timmar är ju ingenting. Klarar jag inte två timmar så alltså kommer jag inte klara av att jobba alls. Jag kommer inte kunna öka min tid. Och så vidare och så vidare. Det var så obegripligt! Jag kunde inte förstå varför jag var så trött. Tills jag en vacker dag, en morgon när solen sken, det var helt fantastiskt. Jag gick ute med hundarna och jag bara njöt. Och då fick jag mig en tankeställare. Men kära någon, Det har ju varit en helt ny tid för mig när jag började arbetsträna. Jag har till och med lagt energi på att köpa nya kläder. Nya kläder var ju ett måste eftersom jag hade gått upp i vikt. Och Jag har gått upp 20 kg under min sjukdomstid och jag kände att jag har inga fina kläder och det enda som jag egentligen hade köpt var mjukiskläder för att jag gick ju ändå hemma och var ute med hundarna. Det var ju min, mina dagar. Det, det krävdes ju inga snygga kläder för att gå till läkaren. Eller jag orkade inte heller för den delen. Men nu helt plötsligt kände jag att jag vill ha snygga kläder, en snygg väska och jag vill känna mig fräsch. Så det gjorde ju också att helt plötsligt var jag tvungen att gå ut och leta efter nya kläder. Jag hade aldrig orkat att springa i affärer på det sättet. Så jag är ju evigt tacksam för att internet finns, att man kan handla kläder online. Smink, hårspray, lukta gott, alla möjliga grejer som jag bara har plockat bort ifrån min vardag blev helt plötsligt återställt. Jag ville ju känna mig som jag kände mig innan jag blev sjuk. Tyvärr så kan jag inte känna mig riktigt lika fin för att jag märker ju att de här åren när jag har varit sjuk har satt sina spår. Det har verkligen satt sina spår i mitt ansikte. Ja, det är linjer här och där och det är valkar här och där. Så jag känner mig inte riktigt bekväm. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Jag, jag menar inte att eh, bara för att man är sjuk så är man ful. Utan jag menar att innan jag blev sjuk så gillade jag att klä mig snyggt, vara fräsch och snygg i håret och sminka mig och, och så vidare. och Under de här åtta åren jag var hemma så fanns det ju ingen prioritering på det eftersom jag var så sjuk. Jag orkade inte. Jag tappade ju meningen med livet och då, då behöver man ju inte sminka sig för att det är meningslöst. Allting var meningslöst. Så nu när jag började arbetsträna så ville jag ju allt det här och det krävde ju också ytterligare tid. Att helt plötsligt komma tillbaka och tänka på vad gillar jag för kläder egentligen? Det har gått åtta år och jag ser annorlunda ut och så vidare och så vidare. Och just idag när jag spelar in det här avsnittet så har jag väldigt ont i huvudet. Jag har precis avslutat jobbet. Jag har ätit, jag har eh, gjort det jag ska. Men efter det här så ska jag verkligen bara vila. Ta mig några tabletter och vila. Grejen är den att jag har arbetstränat i sju veckor. Det går bra. Jag har till och med ökat med en halvtimme per dag. Så jag jobbar två och en halv per dag. Jag önskar att det var lite mer. Att jag var redan på en halvtid eller att jag kanske till och med hade varit uppe i 75%. Jag är lite utav den personen. Att jag vill stressa, jag vill gärna ha det... Wow, jag har jättebråttom överallt och jag vill, jag vill, jag vill, jag vill, jag vill, jag vill. Men på något sätt är jag ändå nöjd att jag har kommit upp i två och en halv timmar. Denna vecka tänkte jag att vi skulle ökat till tre timmar i veckan. Men jag har varit så pass dålig med både verk och ångest och sovit så otroligt dåligt att jag måste backa. Så det blir inte tre veckor riktigt denna veckan men... Tre veckor? Tre timmar denna veckan men jag ser fram emot att göra det nästa måndag. Och så har jag ju faktiskt lärt mig att under tiden jag är på väg dit jag ska så måste jag njuta, så måste jag tillåta mig själv att vila, att återhämta mig. Göra saker som jag tycker är kul. Jag måste säga ifrån. Jag måste prioritera mig själv. Jag måste verkligen se till att jag fyller på min energi så att jag verkligen orkar ta mig framåt. Jag har alltid varit och jag är den person som uppmuntrar och stöttar andra personer. Jag vill se kvinnor och män lyckas och bli framgångsrika i deras liv oavsett vad de väljer att jobba med. Styrkan ligger i att du gör det du tycker om att göra. Först och främst är inte pengar det som ska styra ditt liv utan det är din dröm att du får leva, att du får göra det du brinner för är värt mer än alla pengar i världen. Tänk att det behövdes en arbetsintervju för att jag skulle hitta tillbaka till den person jag är och alltid har varit. Trots psykisk ohälsa som försökte krossa mig så har jag ändå haft det här inom mig men det har legat vilande på grund utav min sjukdom. Jag är en kämpe och jag kämpar till sista blodsdroppen. Självklart kommer inte jag att bli frisk på en gång men på något sätt har jag fått ny styrka att kämpa vidare. Även om det skulle innebära att jag kanske aldrig mer kan jobba heltid. Men att jag åtminstone kanske kan jobba halvtid och det kan jag finna mig i om jag sluter fred med mig själv. Är du sjuk och känner att du inte orkar jobba, du har ingen passion, ingen lust att göra någonting, att du bara känner dig mörk och eländig och du känner att du vill ingenting. Så vill jag bara säga till dig att hitta din passion. Hitta saker som gör dig lycklig och glad. Och fortsätt med det tills det bara ger resultat. Att du börjar sakta men säkert må bättre. Vet du inte vad som gör dig lycklig längre? Tänk tillbaka och se efter vad som gjorde dig lycklig tidigare. Försök att komma ihåg vad du älskade att göra, vad som verkligen inspirerade dig. Och Skriv ner de sakerna så att du inte glömmer dem. Och sätt dem på kylskåpsdörren så att du påminns konstant om att göra det som din själ och det som är du egentligen tycker om att göra så lovar jag dig att din inspiration sakta men säkert kommer att komma tillbaka. Jag försöker att se förbi alla andras förväntningar och försöker verkligen att se rakt in i mitt inre. Vad finns där? Det är det jag ska plocka upp och använda. Det är det jag är kallad till att göra. Vill du komma i kontakt med mig så är du jättevälkommen att mejla mig på info.ninis74.nu Jag finns på sociala medier under namnet Ninis74. Var nu rädd om dig själv så hörs vi snart igen. Tack för att du har lyssnat!